Nu har jag kommit hem från min specialidrott. På vår skola så har man specialidrott en gång i veckan i åttan och i nian har man två gånger i veckan. Men i alla fall, vi har så här en idrott som man får ju välja. Och jag har innebandy, så jag har spelat innebandy nu från klockan 8 till 9. Och jag börjar 11:45, så jag har liksom, så då åkte jag hem och gjorde mig i ordning och så ska jag äta hemma och sånt, för jag har så lång tid på mig och orkar inte sitta på skolan och vänta. Så jag tänkte visa hur jag sminkade mig idag och vad jag har för outfit och sånt. Så om ni vill se det kan ni bara fortsätta kolla. Jag tänkte börja med att ta lite dagkräm och då kommer jag använda Vitamin E Moisturizing Cream från The Body Shop. Det här är en teststorlek som jag fick i min glossybox för ett tag sedan. Så den kommer jag bara ta över hela mitt ansikte för att jag blir sjukt torr i ansiktet och typ överallt annars också. Nu när det blir kallt och sånt. Så då går vi över till foundation och då kommer jag använda L'Oreal Paris New Nude Magic Oud Tint typ. Alltså den här foundationen är nu typ hur bra som helst. Den är väldigt såhär såsig. Så den är typ vattnig i konsistensen. Så man måste skaka den lite grann. Så jag kommer bara göra lite så här. För att om man typ häller på baksidan av handen så rinner det ner typ över hela kläderna och allting. Så jag gör så här. Och den här foundationen är så bra för alltså den är så lätt. Den har, alltså den ser så naturlig ut och den känns verkligen inte att man har någonting på. Vilket jag gillar, för jag hatar att gå i skolan och liksom känna att man har en tung foundation på. Liksom det är typ det värsta som finns. Så nu kommer jag ta en Sigma Duo Fiber Brush F50. Och det är bara en stor stipple brush. Och då bara blandar jag ut foundationen. Den är ju så här väldigt vattnig när man har på den, men sen när man blandar ut den så blir den liksom torr. Som ett puder. Så man behöver egentligen inte sätta den här foundationen med ett puder, men jag kommer göra det ändå för jag kommer använda concealer, så jag kommer vilja sätta concealern. Men ja. Nu kommer jag använda concealer för att täcka mina under eye circles och lite så här runt näsan. Och då kommer jag använda Erase Paste från Benefit och det är en superbra krämig concealer. Och då kommer jag använda en ögonskuggsborste. Det här är en Large Shader från Sigma E60. Och då kommer jag bara doppa den lite lätt i den här burken. Och ta under ögonen. Och även lite på ögonlocket för att jag har sjukt synliga blodådror och blodkärl där. Så där. Nu har jag liksom ljusat upp lite under ögonen. Nu kommer jag doppa borsten lite igen i samma concealer, Erase Paste. Och ta runt näsan. För att där är vi alla lite röd tror jag. Sen kommer jag använda mitt Revlon Nearly Naked Press Powder. Då använder jag bara en Sigma Large Powder F30 borste. Och bara liksom svepa lite så här under ögonen. Och sen lite runt näsan och på näsan så här. Sen brukar jag fylla i mina ögonbryn och alltså jag bryr mig typ inte om mina ögonbryn. Hade ju varit lite enklare att fylla i ögonbrynen om jag hittade min ögonbrynspenna, men sen brukar jag fylla i mina ögonbryn och då brukar jag använda H&M's ögonbrynspenna i light brown. Och alltså det är jättemånga som är så här skitnoga med ögonbryn och typ tillägnar 20 minuter och liksom bara fixar ögonbrynen. Jag bara tar den här pennan och sveper igenom mina ögonbryn lite lätt för att alltså jag bryr mig inte så mycket om mina ögonbryn så att så jag bara går liksom lite lätt så här. Inget speciellt. Och sen bara använder jag baksidan och liksom borstar ut det lite grann. Och så tar jag en blending brush och liksom blandar ut ännu mer för att jag är väldigt noga med att de liksom ser naturliga ut så. Så där ungefär. Sen tar jag bara min ögonfransböjare och böjer till min ögonfransar. Sen till mascara så tar jag den naturligaste jag har och det är Maybelline's The Mega Plush för att man får ett väldigt naturligt resultat av den här mascaran.
Så den här mascaran gillar jag att ha liksom, när jag ska till skolan och sånt. Så. Sen vet jag inte om jag ska ta på underfransarna. Jag brukar faktiskt inte göra det, men... Ska vi göra det idag bara för att, eller? Vad fan, vi tar lite på underfransarna. Sådär, och nu till min favorite part så är det dags för bronzer. Jag använder Hoola by Benefit. Min all time favorite bronzer. Och det kommer jag ta med min MAC 188 borste. Alltså den här är faktiskt sjukt bra till bronzer. Jag har inte kommit på det förut, men den är det. För den, är liksom, den passar liksom perfekt och... Det blir väldigt naturligt eftersom borsten inte är så kompakt, så blir det liksom väldigt pretty. Jag tar det här under mina kindben för att mitt ansikte ska se lite smalare ut. Och även lite så här upp mot tinningen och pannan. Och sen bara borstar jag liksom av resterna typ. Och sen vet ni att jag alltid brukar använda min Fratboy blush, men... Seriöst, alltså det här var min all time favorite, jag måste köpa en ny. Ja, den är ju ganska slut kan man ju säga. Den här låg i min necessär när vi skulle till Talang. När jag skulle ta upp sminket. Så var det rosa över hela den här necessären, så att alltså, jag har typ behövt skrubba den här typ 55 gånger för att den inte ska vara rosa inuti längre. Och allt det här hade liksom ramlat ut, så den var liksom helt paj, så det var den. Men nu kommer jag istället använda Maybelline Dream Bouncy Blush i nummer 05 Fresh Pink. Den här är dock värdelös, fast det kommer typ ingen färg. Men ja, vi provar väl, så jag kommer ta samma borste. Och verkligen försöka få lite färg. Och sen lägga det på kindbenen. Alltså ni ser ju, det kommer liksom ingenting. Jag ska ta med fingret då. Nu kom det lite i alla fall. Nu blev det dock väldigt mycket. Ja, det får vara sådär. Sen kommer jag ta mitt Carmex Lip Balm på mina galet torra läppar. Och jag kommer inte använda några läppprodukter nu för att jag ska äta. Så då kommer den bara åka av. Men det var den här sminkningen. Nu ska jag visa er min outfit. Och ja... För min outfit så har jag först på mig den här kabelstickade Ralph Lauren-tröjan. Den är vit, om ni inte såg det. Och sen har den ett marinblått Ralph Lauren-märke. Och den här tröjan är supermysig och superfin. Och sen till byxor. Jag har bara vanliga svarta byxor. De kommer från Dr. Denim. Eller Dr. Denim. Sen har jag mina tofflor. Jag ska inte ha dem i skolan, jag lovar. Men de var sköna att ha nu. Så ett par svarta byxor och... En vit tröja från Ralph Lauren. Yay! Så nu ska jag käka. Ska jag filma när jag äter? Ni kan få se vad jag ska äta i alla fall. Så. Let's go to the kylskåp. Du. Vad ska jag äta då? Pannkakor. Rask Annas pannkakor kör vi på. Ser man och sylt då. Och hallonsylt! Woho! Då ska vara lite mjölk. And then we're good to go. Bye! Jag skojar bara, jag ska inte lämna er där inne. Så vi tar en tallrik. Och så tar vi två pannkakor. Nej, vi tar tre. Jag är hungrig. Så! Och nu ska ni in i mikron. Ta-da! Ni får vara inne i 30 sekunder.
The pancakes are done. Vi lägger er här under tiden. Så tar vi lite sylt. Kom igen. Så. Sen rullar vi ihop den. Tar vi en till pannkaka. Vecklar ut den. Tar på sylt. Rullar ihop den. Så. Nu har vi två pannkakor. Och så den sista. Vecklar ut den. Tar på sylt. Och rullar ihop den. Den här blev fel. Men det skiter vi. Tada! Woho! Nu har jag mina pannkakor. Nu ska jag bara hälla upp lite mjölk. Och sen är det klart. Så där, det blev en liten spontan video. Hoppas den inte blev allt för konstig. Det blev ändå nog, men hoppas ni tyckte om den ändå. Nu ska jag äta mina pannkakor. Och sen ska jag dra iväg till skolan. Så ni får ha det så bra så här. Hej då!